Okej. Denna gången vi ska prata om kvadrater. Och kvadraträtter. Okej. Den här är ny för några kanske. Eller alldeles för enkelt för andra kanske. När vi pratar om kvadrater, vi pratar hela tiden om kvadrat. Så. Den vill inte. Okej, den vill inte. Okej, vad bra. Den tog bort. Så, den kvadrat. För att leta efter orienteringen på en kvadrat, kvadrater, ja, då multiplicerar man sidorna. Om det här är x och det här är x, så är jag orienterad på den är x multiplicerar med x. Alla fattar det? Ja. Bra. Eller säger man x upphöjt till 2. X gånger x är samma sak som x upphöjt till 2. Reagera de som inte kan. Nej. Okej. Så till exempel om jag har en kvadrat som har. Jag ska bara sudda bort den. Den vill inte att jag ska trycka på. Okej. Där. Till exempel jag har 4 där och 4 där. Vad blir det orgen då? Åtta. Nej. Då har vi 4 upp till 2. Är lika med. 16. Okej. Okay. Det blir 16, precis. Det blir 16. Okej. Okay. Men till exempel, jag ska sudda bort där igen. Till exempel, jag säger att arean på den här nu är 49 kvadratcentimeter. Vad blir det sidan här? Då letar man efter ett tal som att när jag kvadrerar den, alltså talet multiplicerar med samma tal, så får jag 49. Vad tror ni? Vilket tal är det? Ska vara kanske 7. För att 7 gånger 7 är 49. Okej. Så om jag har en kvadrat. Alla kvadrater skriver jag här nu. Åtminstone till 100 eller 11 ni måste kunna utan till. Den som jag kan, jag skriver dem. Okej? Så alla dessa är kvadrater. Det första är 1 upphöjt till 2. Den andra är 2 upphöjt till 2. Och sen fortsätter det. Alla fattar det? De andra. Vad säger ni andra? 4 upphöjt till 2. 5 upphöjt till 2. 6 upphöjt till 2. 7 upphöjt till 2. De där. Okej. Okay. Jättebra. Så. Om jag säger så här. Att om jag har x upphöjt till 2. Och så tar jag
roten ur av den. Den här är beteckningen. Den är sen som division, men den går upp här. Här är det jätteviktigt. Den här går upp så. Okej? Ni måste, då är det, om ni har en kvadrat där, då försvinner bägge två. Försvinner den och den. Bara x som är kvar. Okej. Till exempel, vi använder 49 fortfarande. Jag har roten ur 49. Och vi vet att 49 är samma sak som 7 gånger 7. Hänger du med? Mm. Okej, om ni har en kvadrat där redan. De här och den där försvinner. Och de bara 7 som är kvar. Så roten ur 49 är 7. Okej. Okay. Roten ur 100 är samma sak som 10 höjd till 2. Då är det roten ur 100 är 10. Reagera om ni inte fattar. Jag fattar inte riktigt. Jag fattar inte riktigt. Nej. Okay. Vi har mer exempel. Så till exempel roten ur 25. 25 är ju samma sak som 5 gånger 5. Eller ja. Hur? Precis. Eller samma sak som 5 gånger. Är 5 upphöjt till? 2. Så om ni har hittat 2 där redan. Den där 2 och den där beteckningen till roten ur, de försvinner bägge två. Det är bara 5 som är kvar. Är det bättre, Johanna? Lite vart till. Kommer 2 ifrån? Alltså... Den här. 5 gånger 5 är 5 upphöjt till 2. 2. Okej. Okay. Yes. Okej. Okay. Några till. 64 är samma sak som 8 gånger 8. Så det är därför jag sa till er. Ni måste kunna utan till de här som jag har skrivit här uppe. Inte nu kanske, men så småningom. Ni måste kunna dem utan till. Okay. 8 gånger 8 är samma sak som... Nej, ser du? Där, som jag har skrivit där innan. Min dator är jätteseg. Okay? Så det är roten ur 8 upphöjt till 2. Nu hittar jag 2 redan. De 2 försvinner. Då har jag bara 8 som är kvar. Så roten ur 64 är 8. Okej? Okay? Jajamensan, okej. Okay. Vi fortsätter. Vi har några lagar som vi ska gå igenom. Till exempel, jag multiplicerar 2 tal, till exempel. 2 tal, A, roten ur A och roten ur A. Också skriva dem som i samma roten ur. Okej? Okay. Jag kan göra dem för sig eller jag kan skriva dem. Till exempel roten ur 9 multiplicerar med roten ur 4. Jag kan skriva den som roten ur 36. Ah, kanske det blev för fort där. Jag tar bort 36. 9 multiplicera med 4 eller roten ur 36. Vi ska titta om det stämmer. Roten ur 9 är 3. Hoppas jag att ni fattar redan. Därför 3 gånger 3 är 9. Multiplicera med roten ur 4 är 2. Därför 2 gånger 2 är 4. Och roten ur 36 är
6. Därför att 6 gånger 6 är 36. Så ser ni att 3 gånger 2 är 6. Och här också 6 här. Okej. Okay. Ett annat är, den här är viktigt att tänka. Ett annat som ni ska tänka är om ni dividerar 2 roten ur, då kan ni sätta in den i samma beteckning, samma tecken, under samma tecken. Okay, till exempel, jag har roten ur 100 dividerar med roten ur 25. Då vet jag att roten ur, eller jag gör så här, 25. Då vet jag att det är roten ur 4. Så ska vi titta om det stämmer fortfarande. Roten ur 100 är 10. Därför 10 gånger 10 är 100. Och sen har vi roten ur 25 är 5. Därför att 5 gånger 5 är 25. Precis. Och roten ur 4 är ju 2. Därför 2 gånger 2 är 4. Så 10 dividerat med 5 är 2. Så de är lika. Okej. Okay. Varför är det viktigt? Den här. Min dator är väldigt seg. Den här är också viktigt. Varför viktigt att man måste använda dessa? Därför till exempel roten ur 3 multiplicerar med roten 12. Då vet man inte, därför vi har inte gått igenom 3 och 12. Det är ju ingenting. Det är inte exakt om man säger så. Men man kan multiplicera dem. 3 multiplicera med 12. Så får vi roten ur 36 som är 6. Det där varför är det viktigt. Varför man ska använda dessa. En annan division kanske. Vi har roten ur 24. Roten ur 24. Och roten ur 6. Så som jag har listat där uppe, det finns ingen 24, det finns ingen 6. Så det betyder det inte exakt den här. Jag blir i slut snart. Så kan vi skriva så här istället. 24 dividerat med 6, så får vi roten ur 4, då blir det 2. Därför 2 gånger 2 är 4. Jag går igenom det sista som jag tänker att gå igenom. Och sen ni får lösa lite några tills på torsdag. Och sen om ni har frågor så det är den som vi ska göra till nästa gång. Okej, okay. Till exempel jag har roten ur 8. Vilka heltal som är mellan 8? Vilka heltal är roten ur 8? Därför är den här är inte heltal. Ja, det är inte vilka heltal tror ni är före här och vilken är efter här? Jag måste vi räkna då. Nej, ni ska inte räkna. Ni ska bara tänka på de som jag har skrivit där uppe. Okej. Okay. Så om ni tänker på så här nu. Roten ur 8 är nästan lika som roten ur 9. Vad blir det där? 3. 3. Så det betyder den här är mellan 2 och 3. 3. Aha, så menar du. Mm. Okej, okay, så om jag har roten ur 10, vilka heltal som ska vara här och där?
Mellan tre och fyra. Mellan tre och fyra, jättebra. Därför roten ur nio är tre. Men tre är nio, roten ur tio är större än tre. Precis. Men mindre än fyra. Att roten ur fyra är 16. Då har vi roten ur 64 och det är det 8. Så det måste vara mellan 8 och 9. Vilka sidor ska vi ha? Okej, vilka sidor ska ni ha idag? Ja, min andra lektion börjar snart. Okej. Så sidan 89 till 95. Uppgifterna. 169 till 198. Det är den som ni ska ha. Yes. Okej. Okay. Och jobba. Jag hoppas att ni har jättemånga frågor till nästa lektion. Ja då. Okej. Okay.